när man har starten. 125 meter på en tarm som går ut från själva bankroppen som är nära 2000 meter. Och här gäller det att ta en position. Startbanderna ser ni högt uppe där och nu vänder de och det starten har gått. Och vi har nummer 6, Vanilli, som försökte ta spets ett tag. Snabb i Ola, den är där inne, den vita med lite blått. Är det Olegott? Ja, en force på tag. Rusande utifrån. Men det är en god position. Åttan där är Blodrim. Ofta är där framme. Nummer 4, Cedro du Vivier. Längst ut kör Olegott mycket offensivt med Guy and Force. Och längst in så är det Sikal. Och nummer 8, Blodrim, som kämpar om det hela. Vad tror du Olle tänker ta? Tänker han ta spets där? Olle vill komma till ledningen och här har han nu, kommer Olle gå upp till spets med tröge Giant Force så kommer han ha kanonchans. Men här får han svar. Alla vet att... Ja. De har varnat lite mer och mer här för Giant Force, till och med fransmännen. Han ligger fortfarande i fjärde ytter. Var har vi Stig och han har bara tre hästar efter sig. Var har vi Helén? Ja, vi har Shanreg som ligger perfekt placerad och får ett väldigt underbart lugn. Helén ligger bra placerad och rygg på Borasi. En perfekt placering. Ja. Och här kämpar nu Olle för att komma fram. Han är trög, Olles häst, men han får hjälp här av Sikav som håller igen sin häst allt vad han kan. Och Olle kommer. Där kommer Olle upp, ja. Nu har Olle fått ledningen. Här kommer det att åka av. Ja. Och det är alltså efter 1200 meter. Där. Tempo till 14,5. Det är inte så våldsamt tempo. Det ser ut att gå mycket fortare. Och nu avancerar Shanreg här. Shanreg som ju gjorde sin stöt i sista kurvan och inte i för andra kurvan som de är nu i Pride de Belgique. Men han kommer här nu röda med nummer 7 i tredje spår. Vad har vi? Så Stig går ut i fjärde spår. Ja. Det här är offensiv körning från många håll. Man får inte tappa för mycket. Och nu är hela fältet sammanhållet. Så nästan på en eftersändare. Mycket bra position för Queen L i det här läget. Och hon har i det här läget Borasi instängd. Eftersändaren är Justin Lauko som är diskad för galopp. Helén ligger mitt i fältet här kan ni se. Och sitter väldigt trångt till. Blå branding. Här har vi fältet framifrån. Vi har 700 meter kvar ungefär nu. Adrik, Giant Force, tröttnar, har gjort sitt, här kommer Stigå ute. Stigå sitter väldigt bra, ja. Bakom Shanrax och strax utanför Abolo. Abolo ser ju väldigt fin ut och nummer 4 som leder ser redig. Vi ja, där kommer normalt inte av det här att göra och nu går han sig ut. 500 meter kvar. Och Ina Scott har fått loppet, hon har fått ett perfekt lopp och här sitter hon och väntar lite grann till. Svägade där bakom i... Quinelli just nu är trea. Men Abobolo ser riktigt bra ut. Borasi ser bra ut och Quinelli ser trött. Quinelli i ryggen. Quinelli ser perfekt ut. Ja. Jag är redan nu. Innan skott. Borasi jagar upp till en ledning nu. En enorm slut. Ja, det är Borasi och så utanför kommer Quinelli. Innan skott. Och det är innan skott på håret för Borasi, eller möjligen tvärtom. Oj, det var måste vi se målfotot. Inte om. Tiden 14.8 preliminärt. Så faller rekord för loppet. Makalöst, och Helén kör ett underbart lopp. Ett underbart lopp. Hon smög hela vägen och lät konkurrenserna göra grovjobbet. Och Legop var häftig i ledningen. Och Stig hade dryga spår med Quinelli. Borasi gick lite upp och ner i loppet. Men han tid på 14.8. Ja, jag sa det nyss. Madame H.A. Johansson ska första kvinnan i detta loppets historia verkligen ha vunnit. Det var ju fallet som om kameramännen tycker så. Ja, det är makalöst. Det är fantastiskt. Vi har ett preliminärt resultat på 13 Ina Scott för nummer 17 Borasi och 3 nummer 11 Abobolo. Ina Scott, Helén A. Johansson, 6-årig sto, är Ina Scott. 45 segrar på 63 starter, tar här sin 46:e. Där har ni det, bekräftelsen. Det är alltså inte så stor marginal som vi ser det rakt fram. Stolpen till höger är det som räknas och inte kameran. Men det är tillräckligt mycket tur för att man ska kunna säga att man har vunnit. Ja, hon vann. Det är definitivt nu. Ja, det är det inte. Du står provisoar, men...
Men det finns ingenting som står enkett. Jag råkade ut för något år sedan här och det blev något som heter enkett. Och så jag har diskat för en travel och sån skull. Lappar vi inte kommer fram till. Nej. Ja, vilken sensation för många här. Vad stod Inas skott i på tavlan? Det vet jag inte, för det finns ingen tavla. Vi har inte sett några odds härifrån. Det finns inga sådana markerade. Då gjorde de det här, flickorna från Småland. Årsprid Amerik var väldigt öppet, det var de flesta överens om. Win L får sin sedvanliga fläta. Hon vann för 2 år sedan och var 3 i fjol. Sikav anländer fjolårssegraren med uppbackning. Norska Stjärnor Eggs vann för 14 dagar sedan här på Vänsern ett storlopp. Men kusken Noralf Bräckan var rädd för starten, liksom Olle Goop. Idag så måste jag försöka att skärpa till och kanske skrämma upp dem lite. Jag är nästan tvingad till att göra det, för annars så är det risk att jag blir sist iväg. Den franska hästen Vorasi skulle äntligen ta segern i Prix d'Amérique, var stor favorit. Men så värmde Ina Scott och många höjde på ögonbrynen, för Ina Scott såg oerhört fin ut för Helene Johansson. Den här gången det kändes som, ja, som hon var på Rommi som förra sommaren 94, då var hon ju enormt bra. Och det vet inte fan om hon inte var lika bra idag i värmningen. Det är ja, nu gör vi vårt bästa. Nu gäller det sådär. Det är bra. Så. Så startar vi. Olle Goop lyckas skrämma iväg Giant Force mycket bra. Och får så småningom ledningen med nummer 12 Giant Force. Helene Johansson och Ina Scott hittar ryggen på storfavoriten Vorasi. Skymtar i bild här. Tyckte väl sådär att hon kom iväg skapligt i alla fall. Och så såg jag Vorasi en bit framför mig, lite snett framför. Och hade turen att komma ut och ryggen på henne. Hur snart var det? Det var ju ganska snart efter, vad man säger, mot första sväng då. Så hade jag ryggen redan på henne och sen låg jag ju där hela vägen. Och bedömde henne som en av de bästa hästarna och att hon skulle hjälpa mig fram då. Och det var ju rätt. Högsta grad, fortfarande i rygg på Vorasi, men när upploppet kommer då vrider Helene ut Ina Scott. Det fanns de som var lugnare än Kjell P. Dahlström. Hon kände så jättebra innan. Hon kändes jättebra hela tiden. Bra innan i värmningen och bra i löpet. Och jättestark runt sista sväng. Och så tänkte jag att jag skulle gå på då redan utgången ur svängen. Men så avvaktade jag lite till och väntade tills vi har kommit in på upploppet. Varför det? Jag tänkte, Ina är ju så pass speedig så att, och så hade jag inte brukat någonting av hennes krafter, så att tänkte så att jag inte kör för tidigt och hon går trött och i alla fall. Men upploppet är ju inte så långt, så efter en liten bit in på upploppet så... När förstod du att det var klart? Jag passerade linjen inte innan.